Yes, nu sitter vi här. Jag säger yes jävligt mycket. Nu sitter vi med Anton Bilare. Hur är läget? Yes, det är bra. Yes, han svarar. Yes. Du hänger ut här på Clash of Nations och bara chillar i solen. Du har skadat knät, va? Jajamän, jag har skadat knät, så jag är bara här och chillar liksom. Håller koll på allting, så det är lugnt liksom. Så ingen gör något fel. hur har vintern sett ut? Vad har du haft för dig? Ja, kan ju säga att det här är sämsta säsongen någonsin för mig alltså. Ja. Det börjar med Sasfe, lite åkning, svindåligt väder, det sög. Och sen, vad har vi gjort sen då? Liksom, ja, kör lite satshopp och sådana grejer. Sen hela december var ju stenhårt, gick inte att köra, det sög. Och sen efter nio år, ja, blev jag sjuk i typ 2 månader. Och så låg bara hemma i Lima och chillade liksom. Lima represent någon video. Och sen, vad gjorde jag efter det? Ja, körde lite snowboard liksom, 3 veckor, sen skadade knät. Men det är ingen farlig liksom. Du är snart tillbaka? Jajamän. Ja, clean. Vad tror du om tävlingen då? Vi har ju Clash of Nations bakom oss här och finalen ska alldeles strax dra igång. Och vi har Niklas, Sven och Askmyr. Niklas och Sven. Niklas och Sven. Vem tror du tar hem det? Ja, det gäller ju för grabbarna att landa liksom. Sen får man se liksom. För ja, vem som helst ska ju vinna. Det är lite som höjdhopp, den som hoppar högst vinner. Jag tror på att alla tre kan vinna faktiskt. Så jag vill inte kläma någon vinst liksom av någon. Men ja. Vad tycker du om eventet sig då? Hade du varit sugen på att köra om du hade varit hel? Ja. Du var väl ändå med på åkarlistan från början? Jo, fan. Det var jag. Fast skadade knät och sen blev det inget mer liksom. Men då har du chill ändå, eller? Ja, det är jävligt chill alltså. Vill du säga något till Anders Claesson på Riff Curl, eller? Ja, jag vill bara... Anders... Förlåt för igår alltså. Så for real. Ja, jag lider alltså. Det är pain alltså. Anders, holla back. What up? Jocke Olsson, Showrise och TV, Anton Bilare, Clash of Nations. See ya!